Masser af udstillinger, men det kan jeg selv fortælle om. Det er meget lettere. Velkommen, Thor. Tak. Så det kan jeg det er mange her, som jeg har truffet før, men det er mange her, jeg heller ikke har mødt tidligere. Og så jeg tænkte bare fortælle veldig kort, at Martinus han reddet mig 1982, og siden det så har Martinus og jeg, vi har været ganske nære hverandre. Og efter en del år, 2007, så kom det en mand som heter Rolf Elving, som dere kender. Han kom til mit hus, og så startede jeg den første Martinus-utstillingen Et vindu til evigheten i Engelsberg, der jeg har et café, og der jeg har Martinus-utstillingen. Og jeg forstod veldig tidlig, at den her forfatteren, han behøver hjælp. Han behøver budbærere. Han behøver nogen, som kan fortælle, at han eksisterer. Og når jeg forstod dette materiale, så tænkte jeg, at jeg kan ikke bare ha mit eget café, og jeg kan ikke bare lade det være, som det er. Jeg må forsøge at ville hjælpe Martinus til at komme ud til et større publikum, og framfor alt til de, som ikke på forhånd kender til Martinus. Og der har jeg snakket en hel del med Rolf, for det er en veldig forskel på information og undervisning. Og jeg bestemte mig veldig tidlig for, at det jeg vil jobbe med og arbejde med, det er information. Man kan ikke begynne at undervise mennesker, før informationen har nået frem. Og går vi 150 år tilbage i tiden, så var det ingen, som spurgte efter, at de ville have elektricitet. Og det var først, når elektriciteten kom og blev kendt, da kom det et efterspørgsel efter netop elektricitet. Og på en måde, så er det elektricitet vi arbejder med, for det er den hellige ånd. Så det er jo samme sak på en måde. Og i Sverige så har det, ja, jeg blev ikke rigtig landsforvist fra Norge. Jeg reiser dit frivillig. Så jeg siger lidt morsomt, at jeg lever lidt i eksil, men jeg har fundet mig til rette. Men det er veldig mye svensker der. I alt så har det blivit cirka 30 utstillinger på svenske bibliotek og cirka 44 messer på svenske messer, forskellige alternativmesser, åndelige messer. Når jeg sælger ind en utstilling, hvad gør jeg da? Jeg ringer og spørger på biblioteket, hvem er ansvarlig for utstillingene? Så får jeg et navn, et telefonnummer og en mailadresse. Og hvad ser efter det? Jeg får enten et ja eller et nej. Får jeg et ja, bliver jeg glad. Får jeg et nej, er jeg også glad. For da fortsætter jeg at ringe, til jeg får et ja. Og når en utstilling har kommet på føtter, og det finns jo 18 symboler i Danmark, så heter utstillingen Et fönster til evigheten. I Sverige heter det Et fönster mot evigheten. Og hvad er det første man gjør, når man har fått op utstillingen? 18 symbolbilder og 21 tekstblanser. Jo, det er jo at jeg ringer til lokale medier og fortæller, at vet dere hvad? Det er en stor kulturell hændelse på biblioteket i den her lille byen her. Nå må dere komme. Ta med fotoapparatet. Og så skal jeg fortælle. Og det gjør de. De kommer og fotograferer. Helst vil jeg ikke synes, men iblant så havner jeg i avisene. Og på de 60, på de 30 utstillingene, så har det været lokal TV, lokal radio. Det har været avisartikler. Så gjennom aktiviteten i Sverige, som
Rolf er pappa til, for det er han som har sjøsatt dette informasjonsprosjektet. Så har vi nådd kanskje mellom tommel og pekefinger cirka 1,5 millioner mennesker i Sverige. Og det har kommet til en masse på forskjellige steder, nye studiegrupper. Og det er jo veldig gledelig å se at det vokser. Når jeg kommer ut på et sted, en ny by, en ny stad, som vi sier i Sverige, så gjør jeg litt research. Jeg forsøker å finne ut, finnes det noen på denne byen som kjenner til Martinus? Og så leter jeg rede på hvem det er. Og så ringer jeg, og da merker jeg, er det her en varm kontakt, eller er det en kald kontakt? Og så jobber jeg med de varme som vil jobbe med meg, og så låter jeg de kalde være. Vi får lese videre. Og sånn har det fungert, så på veldig mange steder i Sverige så finnes det i dag nye informatører som har begynt å vokse frem. For en informatør er uteslutende en budbærer. Jeg behøver ikke å undervise i hele livets bok. Men jeg har lest tilrekkelig mye for å forstå at det her er viktig. It's love, som vi ser i Norge. Det er kjærlighet det handler om. Så jeg tenkte bare vise lite grann av det som finnes og er dokumentert på hjemmesiden. Og her er Tredje Testamentet, lokale aktiviteter. Og her har vi dokumentert alle utstillingene som vi har gjort. Ifra 2007 og fram til 2019. Så Bob, hvis du scroller lite grann. Ja. Nedover. Sånn, nedover sånn. Og du kan scrolle litt der. Så ser dere her alle disse utstillingene 2018 og så videre. Det er dokumentert, og der står alle avisartikler, og iblant så er det intervju på radio, og iblant er det intervju på TV. Og så tenkte jeg at, i og med at det er begrenset tid her, så tenkte jeg at jeg får be Bob ta og kjøre inn den her USB, om du åpner den. Ja, så kan vi ta for eksempel her, så skal jeg vise Sundsvall. Om du åpner den der, Bob. Så er det, scroller du lite grann der, så finnes det. Ja. Martinus symbolverden. Og som informatør, hva er det man skal snakke om? Da skal man være veldig kort, veldig konsentrert. Og hva snakker jeg om? Jo, jeg sier at tro det eller ei, det her er så stort, så det er en fortsettelse på Bibelen. Og det er Tredje Testamentet. Og det her skal menneskene nå begynne selv å oppdage. Så det er veldig viktig når du får en journalist, så kanskje det går, han sier, jeg har litt travelt, jeg har 10 minutter. Og da får du 10 minutter for å fortelle denne journalisten hva er det handler om. Så da må man være veldig fokusert på vi tar det viktige og lar det andre være. Ja. Skal vi ta det neste? Om du går tilbake her. Og her er for eksempel en morsom sak. Den der, om du åpner den. Så kom det opp. Jeg gjorde en turné til Norrland. Norrland er lengst nord i Sverige. Og Haparanda er den store. En stor liten by ved finske grensen. Og da hadde jeg 5 utstillinger på 8 uker og bodde i campingvogn. Og Rolf kom opp og var med på turnéen tilbake etter de 8 ukene på veien hjem. Og når man kommer så vet man ikke hva man møter. Og her møtte jeg en journalist, han hadde aldri hørt om Martinus, han visste ingenting. Og så sa han, nei, jeg skriver mest om sport. Ja, det var jo veldig hyggelig. Hvordan er det vi snakker? Vi kan godt snakke sport, vi kan snakke skisport, sa jeg, men det er noe annet. Reinkarnasjon hos hele samfunn uten kirke. Hvis det er en morsom. Hvis det er en morsom. Og jeg har jo ikke peiling på
vad journalister skriver eller vad de som sätter rubrikerna vad de skriver för något. Det är ju helt ukänt. Så den så ser jag lite morsom och visa att sån blev tatt emot där. Om du tar nästa bob. Så kan vi ta för exempel här. Det här är i Sandviken. Och det är spännande utställning av filosofen Martinus. Och då var det så att jag har tillgång till alla symboler. Och jag har skrivit en text som jag syns jag känner mig väldigt bekväm med, som är väldigt koncentrerad på vad det handlar om. Och den sänder jag till media, den sänder jag till biblioteken. Och så tar vi nästa. Och så har jag hållit på väldigt mycket och lene i många, många år. Och så sa jag till Rolf, och jag sa till de andra Göteborgsgruppen, det känner till Göteborgsmaffian. Ja, och de började förstå att nu måste jag få lite hjälp här. Jag vill inte resa så mycket som jag har gjort. Jag behöver hjälp. Och då skedde följande här. Den. Och då var det på den måten att för ett år sedan så hade vi en utställning i Kristianstad och jag blev syk. Och så säger jag till Rolf, nu må du resa dit, och han fick med sig Ingemar Fridell. Så de reste till biblioteket i Kristianstad. Det var förresten så att jag sa, koster utställningen något, sa de på biblioteket. Ja, så jag, den kostar 4000 kronor. Va? Ja, men det var inte mycket. Så vi fick betalt för att ha en utställning den första gången. Ja, så här är Ingemar och Rolf i full gang med journalisten där, och de var väldigt positiva efterpå. Det kom massa folk och de skrev upp sig på lister för att få veta mer. Grundlag för en studiegrupp. Tar vi nästa? Vi kan ta den. Det är Sandviken. Och där var det en journalist som kom när jag hade satt upp utställningen, som sa, vill du jag ska fortälla någon? Nej tack, sa han. Det vill jag inte. Nej. Jag vill läsa själv. Jag vill tänka själv. Jag vill gå runt själv. Ja, men gör det, sa jag, så går jag och dricker kaffe så länge. Så gick han runt till utställningen. Och så blev det sån här vackert naivt av den andlige systembyggaren Martinus. Och så tog han det och fotograferade dessa symbolerna här, så han la ut det i avisen. Och så skrev han ihop en artikel som inte jag hade skrivit. Men han skrev det på sin måte, och jag kan inte göra något med det. När man jobbar med media så är det ju en tillit att man försöker att se att det är ett samarbete. Jag vet vad jag vill fortälla och du vet vad du vill skriva. Och så försöker man att få det så sannsynligt och trovärdigt som möjligt. Så var det med det. Då tar vi nästa. Vi drar ju över tiden, Jan. Du kan hålla bara med det du vill säga, Thor. Ja. Ja. Jag ska inte synge, jag lovar det. Vi kan visa den. Och den här var den nya affischen som vi har fått fram. Och här fick vi ett teamwork med flera personer som designat och skrev text. Och Nina som sitter här, det var ju du som styrte upp hela texten till det korta, enkla och det begripliga. Så det här är den texten vi har på alla våra utställningar. Och då berättar vi här om när det är och när vi har guidade turer, för exempel. Vi kallar det inte för föredrag, för det är ofta så att det är lite höjdravande. Men en guided tur, då tar man med sig hela publikum genom utställningen och så berättar man enkelt, så det blir en dialog och inte en monolog. Tar vi nästa? Det
Vesterålens Tidning. Västerås är en stor by, det är ju 100, det är Sveriges fjärde största by. Och där hade vi två utställningar. Vi hade en på biblioteket för 6 år sedan som jag lyckades få en utställning med den ansvarige på biblioteket. Och så var jag på biblioteket i Västerås och så hörde jag att det har kommit en ny person som är ansvarig för utställningar. Och jag gick till han som sa, ursäkta, sa jag. Är det möjligt att få ha en Martinus-utställning här? Ja visst, sa han. Jag får det. Då hade vi den andra utställningen i Västerås i 2018. Och där har det blivit en studiegrupp som Daniel Lundberg administrerade på 12-15 personer. Och där var det lokalradio, det var länsradio och det var TV som var där och gjorde reportager. Så där brukte han symbolen här, för det här är ju det som är framtiden. Vi kallar ju utställningen för en utställning om en lys framtid. Det är ju det det handlar om. Att det är ju, vi ska ju snacka om mörkret när du ska intressera nya människor. Vi snackar ju om lyset, ikke sant? Ja. Så då är det ju det som är det kommande framtidiga människorike. Det är det som är lyset i mörkret. Vi är på väg dit. Men vi vet att det är en del problem på resans gång, inte sant? Tar vi nästa? Du får siffra nu. Ja, du får styra mig. Bara slå in via två. Här tar vi stämma. Då. Och det är ju Rolfs bok. Introduktion till tredje testamentet, Bibelns fortsättning. Så där är pappan. Jag är bara barnet. Men vi spelar tennis samman och då är vi på samma nivå. Okej. Okay. Ja. Jag tror jag är förnöjd som. Är det okej för dere? Och jag är ju här och Ja, nogen, der har frågor om et eller andet spørgsmål om noget, ikke? Der er nogen til at løbe mekanik. Jeg monterer det. Jeg monterer det.